man måste springa mycket, att man måste försöka undvika bollen. Och hur gör man då för att lyckas med det? Ja, man måste väl se upp för bollen och göra lite, ja, flytta sig, vara med i spelet. Ja, det gäller alltså att hålla sig undan bollen, samtidigt som man ska försöka träffa motspelarna. Träffas man av bollen blir man ett spöke och får ställa sig bakom motståndarlaget. Alla kan vara med, alltså det är både killar och tjejer och blanda och de får umgås tillsammans. Varför heter det spökboll, vet du det? Jag vet inte. För det är för att det står en person bakom motståndarens bänk och är där och ja. Så tänkte vi det passar nu när det är Halloween-tider. Och det var många tuffa matcher som utspelades idag. Alla deltagarna fick pris i form av glass som delades ut av inga mindre än HFs Josef Baffo och Erlend Handstveit som även passade på att skriva autografer. Men trots att alla fick pris var det bara ett lag som vann och det var Ringstorp. Vi drog på massor med skott och ganska snabbt så att de hann inte röra sig så snabbt. Och sen var det några speciella personer som kom och delade ut pris till er. Hur kändes det? Det känns bra att träffa några kändisar. Jag har aldrig träffat kändisar på sådana håll någon gång. Och till och med få autograf. Vet du vilka de är? Nej.